kamouflage. Jag tar upp lite rödbetor nu. Rödbetor, röda betor. Och sen vita morötter och röda morötter och gula och orangea morötter. Det finns mer morötter. Jag väntar en stund. De här stora. De stora röda betorna. Jag tar dem i alla fall. Jag får inte vänta så länge till. Här är fina betorage. Här är fina grejer. Här, titta Lars. Titta. De är som handbollar. De är som handbollar. Titta Lars. Lasse. Ska fara som gummiband. Vi tar de som är lite, som är för små ändå får vara kvar. Ja, men de växer inte så mycket mer nu. Det där. Står för tätt. Ja, jag tar de här. Jag får det som gummiband. Skära bort, skära bort, bara skära bort. Ska vi koka dem någon dag? Rödgul, rödbets. Titta Lars, det är inga små grejer här inte. Det är veterangrejer vet du. Pensionärsgrejer, Lars. Olle, här har vi... Här stoppar man in en vinpåse här inne. Jag kommer på, Lars. Här, titta. Sån där baden, basen, den bag. Sen kör man här igenom baggen. Bagvägga. Det är fina grejer, Lars. Det är lite k-märkt, vet du. Kultur. Nu kan vi där. Nu ska jag ta den... Skrället för rödbetorna.